Det är för bedrövligt det här. Hej mamma, hej pappa. Det är lugnt, ingen fara. Men jag vaknade och hade feber i morse och sen åkte jag iväg till jobbet. Och sen slutade de att de var tvungna att köra in mig för att jag hade 39,5 i feber. Så nu ligger jag här och jag har ju extremt lågt blodtryck också. Så nu får jag inte gå upp i sängen. Det är bättre, jag har fått antibiotika och dropp så att nu börjar det ordna upp sig igen. Men jag får inte gå upp på toa fast jag kissar nu. Så nu ska de försöka få mig att kissa lika lite som de balja. Hur jävla hype, hur kul får det där då? Och här har han spygrej. Förmodligen är det att jag har käkat någonting. Fått in mig några äpplen eller något. Men när det inte är det ena så är det andra. Det är för bedrövligt. Ja.